Idag har jag äntligen gett mig på det här förbaskade taket som tyvärr var extremt buckligt. Och hur gör man då med ett tak som är så förstört, där folk har hoppat och studsat och dunsat och haft sig. Och då har jag legat och funderat, och så kom jag på att köpte man ju en sån här riktig jädra slägga som jag använde när jag la sten som heter skiffer, och tänkte att fast jag kanske kan knacka lite med den underifrån. Så vad jag har gjort då är här att jag har slipat först. Först tog jag det när det var blankt. Och sen så tog jag och mattade. Och så ser jag var tar det inte. Och sen har jag helt enkelt stått och jobbat så här underifrån. Och sen har jag då slipat. Och sett, jo det kommer upp lite. Och sen har jag fortsatt så. Och så ser jag att då helt plötsligt så tar slippappret. Sen har jag ju, ser jag där att där är en liten hajspott. Och då hämtar jag i mitt lilla verktyg som jag har fått låna av min kompis Terro. Så känner jag in här. Var är det? Där. Ja. Ja, ni förstår metoden. Kommer säkert inte bli så bra som jag önskar. Men det kommer i alla fall att bli betydligt bättre än vad det var. Och sen så när jag känner att nu kan jag nog inte slå upp det mer, så får jag spackla det sista. Men jag är faktiskt förvånansvärt nöjd. Alltså riktigt sådär, så jag känner att fan, det här blev... Jag trodde inte jag skulle få det så bra. Så ja, nu vet ni hur jag gör. Så kan ju ni som kan det på riktigt kanske berätta hur man ska göra. Det är ju alltid lite skoj. Så då slipar jag det.
Då börjar det faktiskt närma sig. Jag har spacklat nu 3-4 gånger här på småfläckar och slipat och haft mig. Så det är lite här på sidan där jag behöver bygga upp. Jag hade svårt att rikta ut den sista bucklan där så att säga. Så det tror jag blir bra imorgon med lite slipning. Och sen, ja, det är väl imorgon så ska den av. För att få ta in och läsa om det ikväll. Jag har bankat upp taket nu så gott jag kunde. Och nu har den fått en liten spackelmössa. Så att jag ska kunna en första omgång och så slipar jag det imorgon. Och sen så får den en ny omgång och sen kanske jag ger den en tredje omgång. Och sen blir det då sprutspackel eller grundfärg först och sen sprutspackel på det. Och sen så blir det slipning igen. Jag tror att det blev faktiskt, jag måste säga att jag blev sjukt imponerad av mitt arbete med min stora feta gummiklubba. Det gick över förväntan. Jag har bävat för det här faktiskt ända sedan i höstas. Tänkte det här får jag aldrig rätt på. Det var så för jäkligt ut helt enkelt. Det ser så jäkligt ut så jag tror knappt jag har filmat så mycket på det. Men ja, nu så tror jag det blir bra. Och sen är målet att den här ska bli grundad ju så fort som möjligt så att jag på något vis kan börja med återuppbyggnaden. Just nu är det mest i särtagning. Jag har lite slipning här i dörrkarmen höll jag på sig. Jag ska ta bort den aluminiumlisten. Och även här på andra sidan har jag faktiskt ju gjort rätt så snyggt här. Det är slipat bort ytrost här på utsidan. Så där ska gå och grunda. Och jag ska ta av den aluminiumplåten också på den andra sidan. Så ska jag mäta upp ratten och beställa ett sånt skinn som man kränger om. Och jag har fått tag i nya skruvar här. Jag har fått tag i lite listor är på gång, hoppas jag. Och kanske lite clips och så. Jag börjar få lite kontakter via YouTube, är jätteskoj. Folk som hör av sig och följer. Senaste filmen här har faktiskt nästan 1500 views, så det är rätt skoj. Här ska jag så rikta imorgon och få ut den här så att den riktar upp den här. Den kommer att sitta rakt. Ja, det ska bli så skönt när jag kan spruta på grundfärgen och det börjar bli enhetligt igen. Jag kan nog inte beskriva hur den här känslan, hur det känns riktigt. Men det vet ju ni som håller på med sånt här. Känns som man är nära så är man flera veckor ifrån. Men man måste få tro att det är snart det händer. Ja, nu är klockan ganska mycket så nu är det dags att hålla kväll. Då har jag faktiskt spacklat det här taket 6 gånger, tror jag. Sista var nog 6:e gången och nu ska det få härda och sen så ska jag slipa det en sista gång och sen så ska jag inte spackla mer innan jag har grundat det. Så för det var liksom bra nog grundspackling. Jag känner faktiskt att det blev det känns riktigt bra. Det är möjligt att man skulle kunna gjort det på ett annat sätt, men ja, man gör så gott man kan och man gör det som man tror att det är rätt, som jag brukar säga. Man vet ju inget annat. Så ja, nu får det härda och sen är det ny slipning. Skönt att kunna rulla ut, slipa där ute, spackla här inne, bra luft, ventilation.
Det luktar inte så gott. Ja, vi kan väl ta en liten ny summering här nu. Jag har mattat ner här runt rutan. Jag har slipat det här taket och spacklat det 6-7 gånger. Så nu är det mer... Nu är det finspackling hoppas jag kvar. Och lite sprutspackling och så. Ja, det börjar väl bli mattat och fixat lite över det mesta. Här är vissa ställen kvar. Man får ta en sån där dag där man sitter och tar bit för bit, skärm för skärm. Men nu börjar det kännas som man är liksom lite på gång. Faktiskt. Det börjar kännas riktigt bra. Fortfarande inte tagit av det där luftintaget, men det kommer. Så ja, det var väl allt för idag. Ja, här står jag och håller på med vad jag tror är det här projektets faktiskt allra svåraste uppdrag eller svåraste moment. Och det är det här taket. Jag tänkte jag skulle berätta lite för er. Det var ju någon som hade varit uppe på det och hoppat och haft sig. Och det har ni kanske sett lite bilder på. Det såg för jäkligt ut. Och det var faktiskt så pass att jag tänkte lite, jag ska nog inte köpa den här bilen med det taket. För det kommer aldrig bli bra. Men jag köpte ju bilen i alla fall och tänkte att jag kanske kan leva med det. Det kunde jag ju då inte såklart. Jag har inte ens försökt. Så jag har ju hållit på och tryckt och haft mig på insidan. Och med varierad framgång. Och sen började jag med den här gummiklubban. Och det blev ju faktiskt riktigt bra. Jag tyckte det såg fint ut. Och nu tänkte jag att det blir rätt så lätt att spackla. Men tänk vad man kan bedra sig. Det är ju runt. Och hur jävla lätt är det att spackla en rund boll liksom. Men jag håller ändå på. Nu har jag spacklat 4 gånger. Och slipat lika många gånger. Så det börjar att bli ganska bra tycker jag. Jag vill ju ha den här runda formen. Det får inte bli plana ytor. Så ja, det är utmanande. Jag tänkte ni ska få vara med och se hur jag gör. Jag gör säkert inte rätt. Men jag kan inte bättre faktiskt. Jag kan ju inte ha för liten spackel. Och det var jävligt svårt att ha en större. Jag har provat med en ännu bredare. Så vad jag försöker göra är att jag tar den här och så lägger jag ner den och så böjer jag den så liksom allt vad jag kan. Och så försöker jag få den att få rund form och så drar jag ut spackeln så här. Ja, jag vet inte hur man skulle gjort på ett bättre sätt. Faktiskt. Så jag kör på detta hållet i alla fall. Och inte kört så. Jag är rädd att det ska bli vågigt och bara följa med. Utan jag behöver ju, här till exempel är en fortfarande lite lågt. Här behöver jag fylla upp. Här är också en låg yta. Här behöver jag också fylla upp. Men annars så tycker jag nog att det börjar bli riktigt bra. Jag har även här på, för mig det var här bak. Här var det nog, tror jag också det behöver läggas på lite. Så ja, försöker titta här på hur slipningen har tagit när jag slipat den med min klås. Och så försöker jag lägga på lite mer där det inte har tagit. Så ser det ut. Jag tänkte ni skulle få lov att se mina taffliga försök. Jag har nu kört med sån här silikonborttagare. Och jag har tidigare blandat till så att jag har kunnat spackla bägge sidor på en gång. Jag tycker det tar lite, jag är inte så snabb och det hinner nästan att härda lite grann. Så jag ska köra lite mindre batch nu.
och fokusera här. Så bara precis för att hjälpa mig lite så det är så lätt att glömma sig när man blir gärna lite själv lite uppstirrad när jag ska göra sån här jobb som jag vet härdar och ha sig. Där har jag lite. Sen tänker jag så här att det jag gör nu är att jag ska försöka göra det så bra det går. Nu kommer jag prima det för rollskydds skull. Och sen så kommer jag att sprutspackla det. Och sen kommer jag slipa igen. Och sen kommer jag finspackla och sprutspackla igen. Innan det liksom är lack. Och det är inte så att nu ska det här göras färdigt för lack. Utan det här ska vara precis. Detta är egentligen bara en grovspackling. Men jag tänker ändå att ju bättre man gör det från start. Ju bättre blir det. Lättare blir det sen. Ja, jag är ändå glad att jag gör det här för att jag känner att det här kommer att bli så mycket bättre än det som jag först kanske tänkte ha och det skulle leva med lite som det var. Så ja, nu tänker jag blanda strax. Som sist, den fastnar på bilen. Så jag vet inte hur ljudet blir, men det får vi ta. Ja, då var dagen kommen när tanken är att det skulle vara dags. Själv har jag tagit på mig lite utrustning här och det låter kanske inte så bra, men nu är man rätt spänd faktiskt. Så vi får väl se. Nu ska den grundas i alla fall. Och sen så sen ska det slipas och det ska sprutspacklas och det är massa grejer kvar. Men i alla fall känns som jag har nått botten. Men man vet aldrig. Hela lacken reser kanske sig.